Ok, ja, vi har alltså lite käk. Vem är det som har vego? Jag är vego. Vem är det som har crunchy nachos? Crunchy nachos. En till crunchy nachos. En taco. Alla heter ju crunchy nachos. Jag bara, vad fan heter alla crunchy nachos? Jag hade en kycklingsallad. Jag ångrar mig, sista sekunden ville jag ha tacorullar. Jag vill också fyra. Åh, det var den jag beställde. Vi är alltså nere i Nent och ska spela in Studio Paradise. Men innan det så brukar vi alltid sitta här och ha ett möte. Och så käkar vi lite och snackar en massa skit och så. Vem ser den här? Holgers, va? Fan, han var smart. Jag kunde ju inte beställa, eller jag uppfattade fel. Så han tog en kyckling till mig. Egentligen vill jag ha en sån. Hörru, sluta gnälla, för gratis mat. Hur känns det? Det känns bra. Du ska köra lite så här jungle theme idag. Det är ju kändisvecka, så att vi ska köra Kardashian makeup. Aha. Fatta snygga kommer oemotståndigt. Kardashian makeup. Ja. Vad menas med Kardashian makeup? Ja, extra allt skulle jag vilja säga. Mm. Är det så? Ja. Men jag undrar, kommer jag se för naken ut om jag har flätor, alltså inget liksom hår och en klänning och bara ben liksom? Vad ska du göra? Så här är sminkrummet alltså. Först sitter vi där uppe, käkar, går igenom dagen. Jag kunde inte filma det för det är lite så hemligt. Vi går igenom manuset, vad som händer denna veckan, vad som händer nästa vecka i Paradise. Och sen efter det kliver vi ner här. Here we are. Så lite, blir lite fresh. Och sen efter det så kommer ju deltagarna typ en liten stund senare. Jag har också köpt det, men jag har inte matchat sådär. Nej, men det var bara ett outfit liksom. Okej, vi håller på att göra en, vad kallas det här för typ av makeup? Vad heter det? Filmstudiosmink. Filmstudiosmink. Nej, studiosmink skulle jag säga. Studiosmink. Om ni undrar varför jag var så snygg förra gången så var det för att jag hade smink. Det var ju det. Jag hade ju så här, kinbenen kom fram, allting bara drush. Och sen svart skjorta, det gjorde ju också så att allting matchade lite bättre. Nu har jag ju grönt på mig, mörkgrön kostym. Vit tisha. Vita sneakers som ni faktiskt kan matcha med en kostym om ni har det. Aina kör en leoparddräkt, djungeltema. Och ja, hon har fått en dille för Tarzan. Och du kör en Kenzo t-shirt eller sweatshirt. All casual. Okej, här är studion alltså. Där sitter alla deltagarna, där sitter vi. Fett kamera där. En fett jävel här. Deltagarna är där inne. Och snart kör vi igång. För ni hänger ju ut henne på era sociala medier. Vi hänger inte ut någon, men vi måste kunna kommentera det vi ser på TV. Men vi har ju inte sett här för nu. Om vi snackar om girl power och mobbning. Jag tycker inte att det är schysst att hänga ut någon. Vi hänger inte ut någon. Men vem är det som har hängt ut vem? På vilket sätt har någon blivit uthängd? Nej, men vi tar upp klipp som sänds för alla svenska folk. Okej. Och då lägger Nina upp en video där bara Daniela visas. Som det var klippt? Ja! Det var bara klippt men, så. Och vad var det vi gör? Vad sägs i den videon då? Nej, då säger hon att jag vill se dem gråta. Liksom. Jag kommer också säga liknande saker. Killarna snackar ju så hela tiden om varandra. Men de är vänner idag för de har släppt det. Lyssna, det klippet fick ju vi klippta på det sättet. De vill att vi lägger upp det. Vänta lite, jag var inte klar. Och grejen är så här, vi måste kunna diskutera och kommentera om det som händer. Och det jag försökte säga var till exempel, som jag och Jennifer kanske har delade åsikter också. Men det som är skillnaden med Daniela situationen är att hon är inte riktigt har verkligen typ så här, men sorry för dåligt beteende kanske, jag ber om ursäkt från min sida i alla fall. Förstår du skillnaden? Men istället alltså, för att göra så, har du ringt henne, har ni pratat med henne, nu efter, du sa ju själv det var 7 månader sedan dess. En sekund, nu sa du att det var 7 månader sedan ni var där i huset. Men har ni pratat överhuvudtaget sedan dess? Nej, alla vi andra har gjort det, men Daniela har inte riktigt. Så det är bara ni två som inte har pratat alltså? Ja, och där kommer det lite offerkofta och det stör jag mig lite på för att det är ingen offerkofta. Jag tycker inte synd om mig själv alls. Jag har skitbra och har en jättebra konflikt. Jag har gått vidare, fast grejen är såhär, du kan inte säga så. Vi ska diskutera det som händer. En konflikt kan inte uppstå. Okej, vi har spelat in Studio Paradise. Jennifer, vad säger du? Hur kändes det? Vad sa du? Om det gick. Nej, jag menar, var det kul att spela in? Ja, men det var kul, absolut. Alltså, det var inte så farligt, väl? Nej, det kunde ju bli mycket värre. Vad säger du, Nina? Pratade i det. Är det så? Du fick ju prata. Nej, vad säger ni tjejer? Hur var det... Oh, hur var det? Tillbaka i rutan igen. Ja, men du är standard i Studio Paradise. Varje gång. Ja, hur många procent har du fått nu? Procent. Presenter.
bara en. Jag tycker inte att det smäller. Fan vad dålig du är. Du har ju redan druckit upp din burk med pussy juice. Det är ju det bästa som finns. Det är så? Ja. Och här har vi storspelaren. Alltså hur mycket taktik har du pluggat innan du klev in i huset? För det känns ju verkligen som att, kolla, du behöver två gafflar. Tack, åh, jag älskar mat. Det märks inte. Det som gäller är att man faktiskt har följt andra säsonger. Det är så. Jag var så sjukt jävla taktisk där inne och mycket kommer inte med tyvärr. Men jävlar vad jag tänkte. Så vi har väldigt mycket att se fram emot när det kommer till ditt spel. Ja, men så är det. Jag hoppas på att mer visas av mig också. Hon vinner hela skiten. Oh my god, du får inte spoila. Håll igång. Förlåt. Men vad tycker du om kvällens Studio Paradise? Jag tycker att det var excellent och bra gjort av programledarna framförallt. Men det stora elogen ger vi till producenten, eller hur? Men faktiskt, verkligen. Varm applåd, Holger. Verkligen, Holger. Vad säger du, Aina? Jag tycker att Holger ska få en varm applåd. Ja. Jag tycker Holger ska vara med i nästa Studio Paradise. Jag tycker så här att hela vårt crew har varit fantastiskt ikväll. Ja. Faktiskt. Från ax till limpa, eller vad man kallar det, så har alla som har varit med i den här produktionen varit... Magic. De har faktiskt varit crème de la crème. Crème de la crème. Orkar du ta en bild på mig, Smär? Nu ska vi ta en mysig bild. Va? Vi tar med din mobil. Ja. Då är jag hemma efter en sjukt lång dag. Började med att spela in två poddar i morse. Drog träningspass efter det. Tog an lite PT-klienter. Och sen från 18.00 till 00.01 körde vi Studio Paradise. Som ni såg. Träffade alla starttjejerna plus Allen, Daniela och Allen som fick lämna den här veckan. Och det gick jävligt hett till inne i studion. Men jag tyckte ändå att det var relativt lugnt. Det var inte så mycket drama. Det var inte så mycket intriger. Vilket ändå skönt att folk ändå liksom förstår att okej, men det där som hände där inne, det hände för ett bra tag sedan. Och nu kan vi blicka framåt och skita i det. Och sen kanske man inte klickar med alla. Och så gör man ju inte i livet. Man klickar ju inte med alla. Man får ju bara liksom ta vara på dem man faktiskt klickar med. Och sålla bort de andra. Och så är det ibland. Och det fick vi även ta del av idag. Jag hoppas att ni gillar de här behind the scenes klippen där jag visar liksom hur det går till i bakgrunden. Vad som händer. Hur allting ser ut. Och ni får jättegärna droppa förslag vad ni vill se härefter. Om ni vill se liknande klipp som dessa. Eller vad det är ni diggar bäst för typ av klipp. Jag tackar för att ni har kollat på det här klippet. Glöm inte att droppa en kommentar om det är någonting ni undrar över. Jag svarar på allt. Tummen upp. Glöm inte det allra viktigaste. Ni är bäst mina vänner. Ta hand om er. Ha det bra. Ciao.